Shalom och välkomna till ett nytt program med nyheter från Israel och den judiska världen. Jag har fått in nyheter här nere från Israel som säger att under veckan som gick så har två iranska krigsfartyg gått upp genom Suezkanalen från Suezviken upp till Medelhavet. Och det är klart, det här störde ju naturligtvis den israeliska regeringen. Tanken är ju att det ska vara egentligen civila handelsfartyg som går genom kanalen. Men det går inte att stoppa det, utan de hade sin rätt att gå igenom med de här två fartygen. Det var en jagare och ett förrådsfartyg som gick upp och ankrade i en av de syriska hamnarna vid Medelhavet. Och det är nämligen så att Iran och Syrien har alltså ett avtal där man ska kunna ha sådana här militär eller marina övningar tillsammans och kunna träna tillsammans. Så att nu finns det alltså iranska krigsfartyg också i Medelhavet. Och det gör ju att hotet dessutom späs på från Hamas på Gazaremsan och Al-Fatah då, som är på Västbanken framför allt. Ett annat meddelande jag har fått in, det är att israeliska nyhetsmeddelanden konstaterade i veckan att nu bör vi trappa upp inför en förestående attack på Gaza. Alltså det man hade hoppats att attackerna från Gazaremsan in mot Sederot och byarna och städerna utanför Gaza, att de skulle klinga av. Men israeliska armén säger vid den förra attacken här för ett par år sedan nu, så blev man inte färdig med jobbet som de säger, utan det verkar som att det blir dags igen att göra en större inmarsch i Gaza med den israeliska armén för att försöka få ett slut, ett stopp på alla dessa beskjutningar som sker ju i stort sett dagligen. Ett antal raketer och missiler landar in alltså på den israeliska sidan så gott som varje dag och ibland flera gånger om dagen. Och jag har ju sett hur gatorna är fyllda med skyddsrum, busshållplatser inbyggda i betong. Folk måste ha tillgång till skyddsrum, alltså med några sekunders varsel bara. Och man sa under de senaste svåra attackerna då från Hamas, Gazaremsan in mot Israel, så bråkade ju hela världen över att Israel då besvarade de här attackerna. Men det var ingen som sa någonting om att en halv miljon judar satt och levde och bodde i skyddsrum under hela tiden. Det fick världen aldrig reda på, utan tvärtom verkade det hela vara lite av Israels fel alltihopa. Vidare säger den egyptiske presidentkandidaten Tafik Okasha, han sa här i veckan som gick att inom 3 månader så är Egypten redo att gå i krig mot Israel. Så nu har han preciserat det här. Egypten känner sig alltså hotat utav Israel och hotat utav USA och även från EU tydligen, som man har svårt att umgås med. Och resultatet av det här kommer, som han säger, att det kommer att börja inom 3 månader. Så kan Egypten alltså inte tolerera det som sker längre. Det ständiga hotet ifrån Iran, det tar tidningen Inblick, alltså Kanal 10:s tidning, in, och rubriken är "Det judiska folket hotas av en ny förintelse". Och det är chefredaktören Thomas Ander som tar till orda, och han säger i slutet av den här ledarartikeln så här: ska man då försöka förekomma och tillintetgöra Irans kärnvapenanläggningar, eller ska man våga hoppas på att de aldrig kommer att göra verklighet av sin retorik? Israels statsledning vet att det senare ter sig mycket osannolikt. Att förlita sig på en så osäker förhoppning, det är att spela allt för högt med Israels säkerhet och existens.
En relevant fråga i sammanhanget är varför det internationella samfundet låter Israel och det judiska folket baxas in i en återvändsgränd utan egentliga alternativ. För Israel tycks ju stå ensamt inför hoten om utplåning. Men är inte Irans hot egentligen ett hot mot hela mänskligheten, mot våra gemensamma demokratiska värden och inte bara mot Israel? Tyvärr så verkar varken EU, FN eller USA anse det, så nu står återigen det judiska folket ensamt mot en dödsbringande, hatisk, antidemokratisk och blodtörstig fiende. Senast det hände han tyrannens dödsfabriker eliminera 6 miljoner judar innan omvärlden kom till undsättning. Det skriver alltså chefredaktör Thomas Ander i tidningen Inblick. Jag tar lite nyheter ifrån den positiva sidan, som det heter, ett utskick jag får regelbundet. Det talar om hur israelerna hjälper på olika sätt. Israeliska ögonläkare räddar synen på 2000 människor i u-länder. Mashav, som är en av Israels motsvarighet till svenska Sida och ligger under utrikesdepartementet, har i samarbete med organisationen Eyes from Zion och Khan Foundation satt upp tillfälliga kliniker på lokala sjukhus och hjälpt 2000 människor att få synen tillbaka. Det är en grupp israeliska ögonläkare med sjuksköterskor som har rest runt till bland annat Nepal, Burma, Uzbekistan, Tadzjikistan, Kambodja, Maldiverna och Etiopien och där opererat patienter med grå starr och andra ögonåkommor under samlingsbegreppet okulär plastik. Samtidigt så har de lärt upp personal på platserna. Och denna har före israelernas ankomst valt ut de patienter som skulle opereras. Den medicinska utrustningen som krävdes för operationerna och eftervården, den inköptes av Mashav och flögs i förväg med diplomatpost ut till de olika länderna där med operationerna skulle göras. Jag läser också om ett medicinskt samarbete mellan israeler och palestinier och hur det ökar. I en rapport för år 2011 från civiladministrationen på Västbanken så har 115 000 palestinska patienter behandlats på israeliska sjukhus. Och det är en ökning med 13%. 100 palestinska läkare praktiserade under tiden på israeliska sjukhus och 5 organtransplantationer genomfördes och räddade livet på palestinska patienter. För 2 av dessa kom organen från israeliska donatorer. Därutöver så genomfördes 2 speciella operationer på Hadassah-sjukhuset i Ein Karem på gravida kvinnor, vilket räddade deras nyfödda. Mer om pågående medicinska och utbildningsinsatser för palestinska ledare så att de i sin tid kan ta hand om sina patienter själva. Det här kan man då läsa på olika hemsidor. Jag läser vidare hur man utvecklar tekniken i Israel. Bland annat planerar man nu för en järnväg ner till Eilat. Det är Israels regering som den 5 februari enhälligt godtog planerna för en järnvägsförbindelse med ett höghastighetståg mellan Tel Aviv och Eilat. Sträckan är 35 mil och restiden skulle därmed kortas till 2 timmar. Kostnaden för bygget med dubbla spår, elektrifiering och all annan utrustning bedöms uppgå till 30 miljarder shekel, alltså 54 miljarder svenska kronor. Och tiden fram till dess att tågen börjar rulla, säger man, det kan bli kanske under 5 år framåt, så ska det här fungera. Man kommer också sammanbinda Ashdod med Eilat. Och man ska kunna transportera varor, säger man, från Eilat upp till Medelhavet, vilket skulle gå betydligt snabbare än att gå genom Suezkanalen, där ju fartygen ofta har långa väntetider.
Jag har ju själv när jag rest där nere varje gång kunnat se alla de lastfartyg som ligger ute vid Röda havet, alltså söder om Suezkanalen, och väntar på att kunna komma in i en konvoj för att så sakta men säkert kunna gå upp genom Suezkanalen till Medelhavet. Så har jag fått färska siffror ifrån handelsutbytet mellan Sverige och Israel, och det visar att handelsutbytet det ökar. Importen ifrån Sverige 2010 det var 552 miljoner USA-dollar och 2011 var det 573 miljoner dollar, och det är en ökning med 3,8%. Exporten till Sverige, alltså från Israel till Sverige, den har ökat med 16,2%. Så trots att det finns en del grupper som pratar om bojkott här i Sverige gentemot Israel, så ökar alltså handelsutbytet i bägge riktningarna så att säga. Handeln med Europa också ifrån Israel, den ökar också. Importen från hela Europa ner till Israel ökade med 24,5%. Och exporten från Israel till Europa ökade med 24%. Så det är rejäla ökningar i handelsutbytena med Israel. Dessutom har man Turkiet, vet ni, har ju seglat upp som en stort orosmoment och med mycket problem mellan Israel och Turkiet. Men det, man har trots det en miljardstor handel med Turkiet, och den ökar trots de politiska påfrestningarna. Importen från importen till Turkiet då från Israel ökade från 1800 miljoner dollar till 2171 miljoner dollar. Och exporten ökade från 1300 miljoner dollar till 1850 miljoner dollar. Jag ser också hur svenska, en delegation från Sverige, har varit nere för att titta på de här riskkapital- och utvecklingsbolagen som är så framgångsrika i Israel. Det var Stockholm Innovation and Growth, heter det här konsortiet, har besökt Israel för att där studera vad det är som har skapat landets framgångar inom företagsutveckling. Och intrycken från den här resan, den skildras på 4 sidor under rubriken "Vad kan vi lära av The Startup Nation?", alltså uppstartningsnationen. Jonas Birgersson, den kände direktören och datautvecklaren, jobbar också samman nu med Elbit Systems och svenska företag, och en hel rad namn här som är inkorporerade i ett samarbete mellan Sverige och Israel. Jag läser också att den israeliska producenten av sodavattenmaskiner, den här SodaStream, de har nu också startat ytterligare en ny fabrik nere i Negev för att kunna leverera till alla länder. Den här fabriken kommer att ge 500 nya arbetstillfällen. Och merparten av dem kommer alltså att gå till beduiner. Man har lagt den här i beduinområden, närbelägna staden Rahat till exempel. Och där kommer det alltså att ge rika tillfällen för beduinerna i området att få ett bra jobb. I USA så ondgör sig de judiska kretsarna där att i president Obamas nya budget så har han skurit ner hjälpen till Israel med 7%, och det har de med detsamma en lång rad utav kongressledamöterna rest sig upp för att protestera, så att vi får väl se hur det utvecklas. Ja, det var lite nyheter från Israel. Dan Johansson heter jag. Jag önskar dig shalom och lihitraot.